Hej, hjärtligt välkomna. Rudolf Antoni heter jag. Jag är näringspolitisk chef på branschorganisationen Fastighetsägarna. Vi är här idag för att prata om statspolitik. Och det handlar om en ny svensk statspolitik. Och vi gör egentligen så att vi drar igång det direkt. Och för att kicka igång frågan så lämnar jag ordet till Björn Bergman som är vd på Svenska Stadskärnor. Och ställer egentligen frågan till dig, Björn, det här med statspolitik och vad det ska innehålla, vad behöver det och varför är det intressant? Statspolitiken är den viktiga, den är extremt viktig och det är viktigt att vi verkligen kan börja visa på städerna som tillväxtmotorn, som faktiskt behövs. Och därmed är inte sagt att vi ska försöka polarisera land och stad, utan vi är faktiskt beroende av varandra. Och det är viktigt att det här beroendeförhållandet på olika sätt redovisas, så att vi förstår att vi måste finnas tillsammans. Och den här förtätningen som jag lärde mig i morse, att vi ska sluta säga urbanisering, vi ska börja prata förtätning istället, därför att urbaniseringen sker även på landsbygden. Och den förtätningen, den förenar oss på olika sätt och kommer att vara viktig för oss framöver. Och jag tänkte nu bjuda upp övriga aktörer för att ge lite svar på lite frågor om vad vi förväntar oss och varför det här är en viktig fråga. Så att välkommen upp Eva Östling från Visita, Karin Johansson, Svensk Handel, Marlene Hassel från Riksorganisationen Sveriges Centrumutvecklare och Reino Lennebo från Fastighetsägarna. Får ni plats där allihopa? Ja. Ja. Vi tränger ihop oss lite grann så går det nog bra. Om vi då, nu har vi hört att Björn har talat om att det här är viktigt och relevant. Men om vi går vidare i ledet här då. En statspolitik, varför behövs det en sådan eller behövs det en sådan? Om vi börjar med dig, Marlene. Är jag på nu? Ja, det är jag. Ja. Jag hade tänkt att svara någonting helt annat. Men i morse hade jag förmånen att lyssna på landsbygdsministern, Sven-Erik Bucht. Och han presenterade vad han sa 2014 när han blev det. Att han samlade faktiskt ihop till en kommitté, alla politiska partier. Och han gick ut i Sverige och frågade vad man behövde. Och så gjorde han en utredning. Så jag tänker så här, vad viktigt det har varit i 4 år. Vad de har gjort på landsbygden. Vad tänker vi nu göra i städerna? Och då kommer ju vår yrkeskår in. Vi jobbar ju som centrumutvecklare, cityledare, näringslivsutvecklare. Vi har ju olika titlar. Och vår yrkeskår är ju faktiskt de som sitter med spetskompetensen. Många gånger brukar vi säga lite ironiskt men mycket sanning. Det är vi som sitter med huret. Det är vi som får ihop det privata och offentliga och är spindeln i nätet. Mm. Jag håller där. Ja, Karin? Ja, nu har vi då en miljöminister, en bostadsminister och en kulturminister som ska leverera en gemensam statspolitik. Är för mig och för oss i Svensk Handel bygger man inte stad genom att bara bygga fastigheter eller gestalta miljön, utan det är livet i staden som bygger staden, som gör staden attraktiv, som gör staden intressant att bo i, leva i. Och jag tror det är oerhört viktigt att den här statspolitiken klarar av att förena miljömål med tillväxtmål. Så att vi får en stad som fortsätter utvecklas och växer. För jag tror att vi två som står här i mitten, och du får vara med också Marlene, en hel del. Alltså, vi står ju för väldigt mycket av den här verksamheten som gör staden cool. Som gör staden kul. Och den dimensionen får man inte glömma när man levererar en statspolitik. Då bollar vi över till Eva här som också är cool och kul då. Yeah. Nej, men det är ju självklart så. Jag kan bara instämma att jag menar, om vi tittar på de medlemmar som vi har inom Visita, allt ifrån då restauranger, kaféer, hotellen och alltihopa, det är ju det som där skapas ju mötesplatserna. Och det är ju mötesplatser som måste finnas i en stad för att den ska prunka.
Så att det är ju oerhört viktigt. Sen vill jag väl lägga till att till det så kommer det ju infrastruktur och så vidare som är oerhört viktiga, jag menar både den fysiska och den digitala infrastrukturen. Så att det är ju inte bara det vi kan leverera, utan vi måste ju ha hjälp från andra områden också för att just kunna bygga den här fantastiska centrum som man kan göra. Mm. Reinhold, du är inte riktigt lika cool och kul kanske, men på vilket sätt är fastighetsbranschen berörd av statspolitiken? Och... Ja, jag kan i alla fall skryta lite om att jag jobbade ju på LRF och var vd där ett antal år, så jag fick ju chansen att vara med om landsbygdsutveckling i alla fall. Så nu har jag chansen att vara med i stadsutveckling också. Det är ganska spännande. Det är många likheter kan jag säga. Och det viktiga tror jag det är ju att vi gör faktiskt saker tillsammans och får saker hända tillsammans. Så även om jag var lite exkluderad här en stund så känner jag mig ändå som en del av det som måste göras tillsammans. Och skälet att vi behöver ha en stadsutvecklingspolitik eller en stadspolitik, det är ju självklart förtätningsfrågorna, heter det så nu? Var det rätt uttryckt? Inte ja. Urbanisering utan förtätningsfrågorna, ja. Men det handlar ju också om social hållbarhet. Det handlar om den långsiktiga hållbarheten i byggandet. Det är klart att vi måste ta ett ansvar för det när vi utvecklar våra städer. Och sen tror jag att kanske behöver vi lite politikhjälp för att liksom lägga ett ramverk. Men det viktiga tror jag att vi får ta ansvar för själv. Vi måste ta ett ansvar för att det här verkligen blir av. Det som sker mellan husen och framförallt kanske också att våga gå utanför komfortzonen lite grann. Att vi som då representerar fastighetsägarna får våra medlemmar att förstå att de har faktiskt ett ansvar för det som sker där ute. Och det som sker i samverkan med handel och besöksnäring och för den delen också. Också andra som jobbar med stadsutveckling. Så det är skälen till att jag tror att det är viktigt. Mm. Om vi då går över på lite mer förväntningar på vad en ny stadspolitik skulle kunna innehålla. Vad vill vi ha ut av den? Vad har ni för förväntningar och vilka är de viktigaste frågorna egentligen? Nu tror jag var det Eva som signalerade. Jag tänkte på en sak jag funderar på om jag skulle ha sagt den inledningsvis, men det som jag tycker saknas idag i mångt och mycket, och vi kan titta på stora ombyggnadsprojekt i städer i vår närhet, där man glömmer att göra konsekvensanalyser. Så konsekvensanalyser, vad betyder en stor ombyggnad av en central plats i en stad? Vilka konsekvenser får den för rörelsen i staden, för de som idag har alltså ytor som de betalar hyra för, som kanske dippar i värde och måste hitta någon annanstans under en period eller kanske för evigt. Och de här konsekvensanalyserna, vi har begärt det från Visita ett antal gånger för att just säga att det här måste till innan man går igång. Det här är någonting som jag tycker skulle vara ett krav. Alltså man måste leverera en ordentlig konsekvensanalys innan man sätter igång med omfattande ombyggnadsarbeten. Mm, mm. Björn, du... Jag tror det är viktigt att vi lite grann sätter ner foten och talar om var ska ansvaret ligga för statspolitiken. Du inledde här, Karin, med att idag ligger de här frågorna på 7 olika departement. Det är 3 ministrar som inte, tycker inte jag heller, eller riktigt fångar alla delar av stadsutvecklingsfrågan. Så det är dels den ansvarsdelen. Sen handlar det om att politiken inte... Alltså vi har efterfrågat en statspolitik, inte för att den ska styra, utan för att den ska stödja. Vi är ute och träffar många kommuner där man verkligen är förtvivlad över att tillväxten är negativ. Det är svårt att komma vidare. Det är svårt att få investeringarna. Hur ska vi kunna stödja dem? Och det tror jag är viktigt med den här politiken. Samtidigt som vi då har det kommunala självstyret, och vi vet idag att städerna finns liksom i en regional kontext. Så att det handlar inte bara om nationell politik eller lokal politik. Det handlar också om det regionala förhållandet för städerna. Och det hoppas jag att det blir lite tydligare i den här skriften. Mm, tack. Reinhold? Jag skulle bara lägga till kort att jag tror det är viktigt när man tittar på stadsutveckling att man tittar både på det befintliga staden men också alla de nyprojekt som finns nu. Jag lever själv ganska nära ett projekt i Uppsala som heter Rosendal och där man måste tänka på alla de här aspekterna för att få det att funka hållbart, för att få det att funka socialt och för att få det att funka ekonomiskt. Och det är många aspekter som ska vägas in, till exempel differentierat ägande så att det inte är samma ägare till alltihopa utan att det finns en lite blandat ägande och
framförallt att det finns en blandning av handel, besöksnäring, restauranger, boende. Så att även stadsutvecklingsprojekt modell större blir attraktiva att bo i. Och jag kan bara lägga till att det finns ju massor med sådana projekt i landet idag. De samverkar ju inom det som heter City Lab där de hjälper varandra att utvecklas. Och jag tror att det är också en del av kärnan här att lära av varandra, ta steg framåt, och när man då formerar en stadspolitik ifrån en stadspolitik ifrån regeringen, så hoppas jag att man också tar lärandet som en viktig del i det. Mm, tack. Marlene? Jag skulle vilja koppla till det operativa arbetet, för jag känner många gånger att det där tydliga direktivet finns inte. Och det långsiktiga, utan i vår värld så pratar vi, jag som jobbar som centrumminister, så jobbar vi med det kortsiktiga projekt, och det är väl inget fel i det, men det där långsiktiga processandet. För det här är ju ingenting som bara kommer ny, en stadspolitik, och sen ska den gå bort om 4 år. Och det är inget projekt, utan det tydliga direktivet uppifrån eller ut i landet, tror jag det blir lättare för de som är beslutsfattare ute på kommunerna. Och det är mycket lättare för oss att jobba när vi vet att man kan få besluten på nära håll. Mm, tack. Karin? Ja. Jag skulle vilja koppla tillbaka lite till det Reinhold var inne på här sista, för att det vi märker är för aktörer som små handlare ute i våra städer, så har man enorma utmaningar. Precis innan det här seminariet hade vi ett seminarium som handlade om vardagsbrotten tillsammans med Anders Ygeman och Thomas Tobé. Och vet ni att handeln lägger ner, alltså kostnaderna för vardagsbrott och otrygghet kostar handeln lika mycket som hela det svenska polisväsendet, som kostar 22 miljarder. Och det är att köpa väktare, övervakningsutrustning och sånt. Och den där dimensionen måste också finnas när du bygger en stadspolitik. Alltså, hur skapar vi den trygga staden och den tillgängliga staden? Alltså, hur skapar jag attraktiviteten genom att folk känner sig trygga att vistas ute, att det känns tryggt att faktiskt arbeta i den här staden också. Så det där är väl möjligen en dimension som också gärna skulle få lyftas i en stadspolitik. Ja. Björn, din organisation har ju utvecklat ett pris som heter Årets stadskärna. Varför har ni gjort det? Ja, det är ju 24 år sedan. Jag kan inte känna att jag kan ta ansvar för exakt hur det gick till. Men min tolkning är i alla fall att vi var inne på det tidigare, att staden ägs inte av någon part, utan det här är någonting som vi måste ta ansvar för gemensamt. Och när man sätter ett antal olika intressenter, jag är ju jättestolt som vanligt att stå här tillsammans med några av våra huvudmedlemmar. Vi har Boverket, Trafikverket och SKL också med som huvudmedlemmar. Och vi går alla in i det här med lite olika perspektiv. Så är det även i en stad när man ska börja utveckla den. Och då kan man bara ha något gemensamt mål, något som är lite övergripande och som alla kan känna att om vi skulle nå det här målet, då kommer jag också kunna dra nytta av det. Så därför så har Årets stadskärna blivit en symbol på något sätt för det där gemensamma intresset och det gemensamma ansvarstagandet för att utveckla sin stad. Och den har ju levt vidare, va? Och om man är intresserad av hur vi jobbar med stadsutvecklingsfrågor och hur vi ser på det, så kan man bara studera de senaste årens pristagare, där den senaste då var Västervik. Tack så mycket. Tack. Det var bara en liten dramaturgisk effekt. Och alltså. Åren går, Björn. Västervik, ja. Naturligtvis. Ja. Och Varberg, vi har representanter från Västerås, Örebro, Kristianstad, etc. Va? Titta hur de har gjort, så ser man mycket av svaret är att alla, när vi besöker dem, så säger alla samma sak. Alla har varit med på samma resa. Alla har bidragit till helheten. Alla har samma vision av vart man är på väg. Då blir man en vinnare. Och vi ser att det ger verklig effekt på tillväxten. Mm. Mm. Nej, men det är klart, alltså, Västervik och Örebro är ju städer vi är ganska bekanta med och ganska lätt att besöka. Men finns det exempel från andra länder runt omkring i världen där ni tycker att här har man verkligen lyckats med stadsutveckling i samverkan och lyckats skapa någonting som är... Hafen City i Hamburg. Det är ju nära, och jag är övertygad om att regeringen redan har varit och tittat. Men de har gjort och tänkt på allt det här och systematiserat det och gör det på ett väldigt vettigt sätt. Så det skulle jag kunna rekommendera. Vad är det de gör?
Ja, alltså jag gjorde en lång lista här på saker som de har tänkt på. Jag bara ska bara nämna några saker. Walkability till exempel, att man kan gå över hela den här stan utan att behöva ta en bil eller åka buss. Man kan gå, det är rimliga avstånd. Det här med att man har ett delat ägande och delat boende, så det finns social housing, affordable housing, privat bostäder, allting blandat. Man har alltså vägt in också den sociala dimensionen väldigt tydligt. Och så självklart, som jag sa innan, att man väger in också möjligheten till att ha affärer, möjligheten att ha restauranger, det fanns hur mycket som helst. Man har byggt ett stort museum, så kulturen för oss, det tycker väl du är viktigt? Absolut, jag menar absolut. Det. Kulturen får stor plats. Det har varit, jag tyckte det var riktigt bra. Det är många här som har säkert varit och tittat. Men det utvecklas ju hela tiden. Och när jag bad att få en presentation liksom skickad till mig så sa jag, den uppdateras ju hela tiden. Och det är ju också stadsutveckling. Att man liksom inte stannar och säger nu är vi färdiga, utan det fortsätter att utvecklas. Jag brukar säga att förändring är stadens naturliga tillstånd. Exakt. Finns det fler exempel? Är det någon annan som har, men det här är något som jag har inspirerats av? Vi var och besökte Ljubljana i Slovenien. En stad som verkligen har genomgått en dramatisk förändring. Och den är nästan bilfri. Har underjordisk parkering så att tillgängligheten är väldigt god. När man promenerar runt så är man verkligen, man uppskattar för att vara där. Det enda jag vill skicka med då det är att biltrafiken, den har inte upphört. Den har flyttat. Den finns nämligen på det externa köpcentret som ligger utanför Ljubljana, där det totala kaoset råder. Så man har liksom inte löst den totala problematiken, men man har skapat en väldigt trevlig stadsmiljö. Mm. Karin? Jag skulle nog ändå vilja säga det att konsekvenser för... Alltså, det är jättebra att vi kan gå i staden, men jag tror att tro att vi ska lösa logistiken för de verksamheter som befinner sig in i staden genom att stänga av biltrafik och annat, det går inte. Utan vi måste också försöka ha en stad som är tillgänglig för de transporter som behöver in i staden. Det ska finnas parkeringsplatser i staden. Du måste kunna ta dig dit med bil. Vi har sett exempel på städer här i Sverige som har gjort sin innerstad bilfri. Och det kan vara trevligt att gå i stan, men det har också fått till konsekvens att det blir en död stad. För handeln överlever inte i sådana städer. Mm. Så det är också viktigt att ha med den dimensionen. Det var lite samma, ja, det var min utmaning. Kontentan utav det är att tillgängligheten till staden måste vara god. Och sedan så måste man ändå skapa den goda stadsmiljön, och den tror jag att vi alla värnar om. Mm. Men man kan inte bortse från att vi måste ha ett kommersiellt intresse i staden som verkligen skapar den levande staden. Det är det man ska skriva om nu. Så att de kommersiella intressena måste också tillgodoses. Mm. Det blir kompromisser, och det kommer inte bli den enkla svartvita lösningen. Marlene? Jag bara snabbt tillbaka till din fråga utomlands. Ja, det finns ju mycket New York, Malaga, vi vet ju många platser. Men jag skulle vilja gå tillbaka till Sverige. Och vi ser ju nu, tycker jag, många som tar taktpinnen. Kommuner och fastighetsägare som tar taktpinnen i Sverige. Och vi letar hela tiden efter det goda exempel. Men det är inte säkert att alla har gått i mål. Det är inte säkert att alla har vunnit utmärkelsen. Men många tar tag i det nu. Inte nu minst här i Almedalen. Är det en förändring vi ser? Absolut, tycker vi ju det. Och där kommunen har tidigare kanske, upplever jag som har jobbat ganska många år med det, att det var marknaden som skulle styra detta. Det var handeln och handlarna som hördes högst. Men idag tar ju fastighetsägarna och kommunen ett helt annat ansvar. I det bästa av världen. Vi är inte riktigt framme, så vi har lite resa kvar. Men vi upplever ju det faktiskt i vår organisation. Så det här med tillsammans för en hållbar attraktiv stadsutveckling är inte bara en rad floskler, utan det är faktiskt någonting som har omsatts i handling. Och ska vi byta ord nu, som du sa, för tätning eller så. Vi har ju sagt många gånger att samverkan är uttjatat, eller hur många gånger har vi hört det. Men vi kommer tillbaka till det hela tiden, och vi kallar det tillsammans nu för att vara lite mer så, men det, vi hamnar ju där. Ja, det är spetsigt. Mellan stadens aktörer. Ska vi se. Ja, så är det ju. Eva? Jag kan ändå inte låta bli att hänga på det här med trafiken, därför att man måste ju också våga tänka nytt. Vi vet att trafiken behövs i städerna.
Men när det gäller att så att säga transportera gods in i städerna så kan man faktiskt arrangera samlastning utanför stadskärnor. Det går alldeles utmärkt. Alla bilar, lastbilar behöver inte åka in till varje plats. Det måste man kunna lösa utanför städerna. Och sedan så får man alltså köra in med specifika fordon som man så alltså kör tillsammans till ett och samma ställe, men med massa olika varor. Det måste gå. Sedan så är det ju också med kollektivtrafiken som ju då tänks ersätta i mångt och mycket. Jag tror att man måste ha båda delarna. Och en kollektivtrafik kan inte alltid köra med gigantiskt stora bussar när folk inte åker i dem, utan då måste det vara mindre bussar. Så man måste anpassa kollektivtrafiken till stadsutvecklingen också. Så man får en levande stad även genom att man anpassar trafiken till olika tidpunkter i en stad. Mm. Det är för lite nytänkande och för många gamla spår. Ja. Då tänkte jag att jag har nämligen fått signal här om att Carolina har anlänt. Färjan var tydligen i tid, det tackar vi för. Så att jag ber er att lämna lite plats här, så kommer ni få en chans att komma tillbaka och kommentera, reflektera och eventuellt ställa någon tuff fråga också. Hej! Hej! Kul att du kunde komma. Väldigt roligt att vara här. Tack för att ni gav hänsyn till logistiska. Det är ju viktigt. Logistiken är viktig, ja. Absolut. Jag tänkte att du skulle få inleda med att berätta lite grann. Vad är det du har dragit igång egentligen, ja, här med stadspolitiken? Ja, jag är väl i det stadiet i den här processen där jag verkligen undrar dig också. Jag har ju ägnat ett år som minister av att höja förväntningarna på ett dokument som ska handla om en ny svensk stadsutvecklingspolitik väldigt, väldigt mycket. Och nu är det nästan färdigt, och då du vet, då kommer tvivlen. Vad är det vi har dragit igång? Hur mycket förväntningar har vi väckt? Men under det här året har det också blivit väldigt tydligt att det är många, förutom ni som finns här, som har varit väldigt tydliga med att ni efterfrågar en stadsutvecklingspolitik. Väldigt många aktörer som efterfrågar ett ramverk för när vi bygger våra gemensamma fysiska miljöer. Och att det just nu behövs mer än någonsin. När det investeras så kraftfullt i bostäder, infrastruktur etc. Och jag har ju ägnat det här året åt dialog, samverkan. Det sades här också, och vi har gjort så här scanning, vilka ord använder vi? Samverkan är det ord jag säger absolut oftast. Och det är också kärnan i hur vi skapar en fungerande stadsutvecklingspolitik. För nu ska jag ägna mig då att spela ner det dokument som vi kommer presentera inom kort. En samlad stadsutveckling för Sverige kommer ju vara inte ett slut, utan man kan säga en nystart. Vi har jobbat med de här frågorna länge, men en nystart där arbetet framöver kommer få ett ramverk. Där vi säger någonting från regeringens sida om var vi står nu, och vad vi menar att vi är på väg och vart vi vill vara på väg i form av en vision om levande städer med människor i centrum, som där vi verkligen utnyttjar det som är stadens bästa kvaliteter, närheten mellan människor, blandningen, men där vi säger någonting om det som är problem. Så jag tänkte prata lite om makt över våra gemensamma rum, makt i form av att få tillgång till det som vi behöver och bevara tillgång till. En bostad, transporter på mina egna villkor, om jag har råd med en bil eller inte. Jag har makt att delta i det här gemensamma arbetet. Makten att få delta i, vara en del i samverkan och inte vara exkluderad. När man söker inspiration för vad som är bra stadsutvecklingsmiljöer, så det finns väldigt många bra exempel i världen. Men jag tycker också att jag återigen personligen återkommer jag om och om igen till perspektivet ifrån barnen.
Och det som kan vara en floskel, men som jag återvänder till, som verkligen har kvaliteter. Den barnstad som är bra för barnen är bra för oss alla. Där är det enkelt att gå, enkelt att orientera sig. Den har en tillgänglighet för många. Den är självklart inte präglad av sånt som buller och dålig luft, utan präglad av tillgänglighet och återigen av närhet. Och om inte alla 12-åringar kan cykla själv till träningen, så har vi vuxna tagit in ett hinder eller otrygghet i den 12-åringens närmiljö. Och det är någonting som vi då har skyldighet att göra vårt bästa för att ta bort, minska otryggheten eller ta bort hindret. Och det är, och vi kan ju det eftersom vi vet vad det är. Vi vet ju var vi trivs och mår bra och kopplar av och kan ta de kvaliteterna framåt när vi arbetar tillsammans. Sen för att göra detta så gör jag det självklart inte ensam. Inte ensam i regeringen. Och man kan tycka att det är stökigt. Jag kan lova att det är stökigt i gemensam beredningen när det är så många departement involverade. Men det är ju också styrkan. Om vi skulle göra stadsutvecklingspolitiken till ett fråga för ett departement skulle det vara enkelt att styra, men vi skulle självklart inte lyckas. Jag jobbar väldigt nära, framförallt med bostadsministern och kulturministern, men självklart också med näringsministern. Eftersom staden handlar otroligt mycket om handeln och de fastigheter blir av som har lönsamhet. Eller som får ett lån på banken. Banken kommer kräva någon form av lönsamhetskalkyl. Och vi vill ju självklart ha byggnader som blir av, inte fina planer eller fina arkitektskisser. Och då måste man ha dem med ekonomin från början. Och där arbetar vi ju självklart väldigt mycket. Och det är en av de riktigt stora utmaningarna här. Att från statens sida göra det enklare, ge utrymme till kommuner att planera och samverka lokalt och hitta nya lösningar och inte sätta för mycket fyrkantiga käppar i de hjulen, samtidigt också faktiskt ha en riktning. Och där antar jag att många kommer att ha synpunkter, men vi försöker balansera. Vårt främsta uppdrag tycker jag från regeringens sida är att ge mer verktyg till kommunerna för att kunna göra olika. Och då tycker jag att vi ska tillåta oss att varje sånt verktyg kommer inte vara perfekt, men det är viktigt att de är flera. Så att man kan anpassa dem och använda dem lokalt. Och sen arbetar framförallt bostadsministern väldigt mycket med att titta på lagstiftningen, PBL exempelvis, för att se. Alltså vad kan vi tona ner och göra enklare utan att liksom släppa, framförallt släppa på kvaliteterna. Så där är vi i arbetet. Utöver det har vi väldigt intensivt arbete med det vi tycker är extra problematiskt som vi behöver göra nu, som handlar om klyftor som syns väldigt mycket i städerna. Och den bristande tillgången för alla områden som kan synas övergivna där staten har backat och offentligt kanske backar och inte finns med tillräckligt mycket, eller där vi behöver många otrångbodda och det vi därför behöver göra extra mycket för de offentliga miljöerna, men där vi kanske historiskt faktiskt sett att det har funnits de fattigaste utemiljöerna. Där ska det självklart vara bäst. Och där har ju min samordningsminister en särskilt uppdrag, och det kommer också när vi tittar på implementeringen vara särskilt i vårt fokus. Vad behöver vi, hur kan vi som staten vara närvarande i arbetet att ge områdena som inte har varit prioriterade utan upplevs lite perifera, otrygga, extra skjuts? Hur kan vi göra så att de delarna får extra skjuts? Och sen inkluderar vi självklart detta i arbetet. Det är det större arbetet som vi kallar för Testbädd Sverige. Där vi vill öppna upp Sveriges fysiska miljö och Sveriges företags till ett öppet innovationsklimat. Där vi testar idéer. Det är en del av exportindustrin, näringslivsutpolitiken. Och där har ju stadsutvecklingspolitiken i mina ögon en väldigt viktig roll. Jag ska avsluta med några erfarenheter från den resa jag gjorde till Kina med statsministern. Det är ett exempel på länder som skriker, men de ber väldigt, väldigt aktivt, efterfrågar väldigt uttryckligen våra erfarenheter, väldigt praktiska
Hur har ni löst avfallshantering, VA-system, men också det sociala? Vad är bra städer och hur gör vi det? Man upplever att man har väldigt mycket problem. Man uttrycker att man har väldigt mycket problem med en extrem urbanisering. Det finns en väldigt mycket efterfrågan på våra goda exempel, våra lösningar. Och där ser jag framför oss att vi säljer ju idag redan liksom miljöteknik. Jag tror att vi också bättre kan paketera och sälja liksom idéer. Alltså organisationsmodeller, liksom mjuka värden. Och jag tror att genom att berätta dem för omvärlden kan vi också göra det som en resa själv. Att paketera det för andra kan vara ett väldigt bra sätt för att sprida den kunskapen inom Sverige. För jag tycker vi behöver bli bättre på att dra slutsatser från våra piloter och förverkliga dem på andra ställen genom att vi delar med oss idéer. Vi är väldigt bra för pilotstadiet, vi behöver bli lite bättre på den andra delen. Men jag tror en metod kan vara att paketera det för försäljning. Det finns jättebra exportmöjligheter i de delarna. Ett jättestort intresse i andra länder som vill ha det i Indien, Japan. Lyftat stora marknader. Det borde ju gått för de organisationer som specialiserar sig på stadsutveckling. Inte minst. Tack så hemskt mycket för den det inramningen här. Vi väntar ju alla med spänning på det här arbetet. Att det ska slutföras och landa. Och det är klart att det är en lång förankringsprocess. Och långa processer har ju den fördelen att man kommer på rätt många... ja, goda idéer och slipper snubbla på vissa dumheter på vägen. Vi kommer ju givetvis att försöka skicka med dig lite inspel här och det ska våra organisationsrepresentanter få göra här på sluttampen. Men jag tänkte en sak som jag noterar, jag har stått första halvtimmen när jag har pratat om stadspolitik och så kliver du upp på scenen och är väldigt noga med att säga stadsutvecklingspolitik. Mm. Har det att göra med, finns det någon värdering där? Handlar det om att inte trampa på det kommunala självstyret eller hur ser du på det? Ja, det skulle jag nog säga. För mig tänker jag att statens utveckling eller statens roll är just att ha med ett utvecklingsarbete och ansvaret för staden är ju hos respektive kommun. Så det ligger ett halvsteg tillbaks från det kommunala planmonopolet i hellre säga så utvecklingspolitik än stadspolitik, förutom att det är också mycket enklare att säga. Ja. Men man säger det väldigt många gånger. Ja. Om man ser då på den kommunala nivån, är det något särskilt som du ser som att det här kan inte lösas på den kommunala nivån, det här måste lösas på den statliga nivån så att säga? Ja, infrastrukturen är väl det mest tydliga. Att den nationella och regionala infrastrukturen påverkar i städerna väldigt, väldigt tydligt. Så där måste det finnas ett samspel. Men också övergripande frågor som näringslivspolitik såklart. Det finns ju också väldigt mycket frågor som... Det finns mycket där kommuner kan göra, men också mycket man inte kan påverka från kommunens sida. Mm. Vi hörde ju en del inlägg här innan. Jag vet inte exakt när du kom till lokalen, så jag vet inte vad du fick höra. Men i alla fall, vi diskuterade det här med innehållet i en nationell stadspolitik. Och vi hade bland annat från Visita och Svensk Handel så hävdar man att man står ju för det som är kul och coolt i staden. Inte bara de här hårda faktorerna, inte bara infrastruktur och miljö och de processerna, utan det här som gör staden levande. Mm. På vilket sätt kommer er politik att bidra till att göra staden mer kul och cool? Ja, ett viktigt bidrag är ju att tydligt placera frågorna som en del av den nationella politiken. För ord har betydelse i politiska sammanhanget. Och om man från den statliga sidan hela tiden bara upprepar men där är ett kommunalt ansvar som vi inte ska prata om, så blir det att lite grann gömma frågan. Så jag hoppas ett bidrag är helt enkelt att lyfta fram. Det här är en självklar och viktig del i en nationell politik. Det är städerna som står för mycket tillväxt och hur kan vi göra mer av det tillsammans är jag helt övertygad faktiskt spelar roll i sig. Och då uppvärdera frågor som att det ska få vara lekfullt och roligt att vistas och utvecklas i städer. Bara för att vi mår bra av det eller för att man kan tjäna pengar på det. Mm. Jag är med på båda. Ja, men kul och cool stadsutveckling är väl lättare att sälja till Kina också. Definitivt.
Sen har vi då frågan om transporter. Alltså vi har ju den är ju alltid uppe på tapeten och alltid lika aktuell. Mm. Den bilfria staden, hur ser du på den? Är det en utopi eller finns det en möjlighet att nå dit? Det skulle absolut finnas en möjlighet att nå dit. Men jag tycker ju att det är verkligen en sån fråga som man får diskutera lokalt, hur långt man vill dra frågorna om transporter. När jag var kommunpolitiker var inte det en fråga som jag tyckte var lösningen för den staden jag var aktiv i. Men det viktiga som jag tycker är att vi behöver, det vi inte kan komma runt. Ingen av oss som jobbar med stadsutveckling på någon nivå kan komma runt bilen och bilens roll i stadsutvecklingen. Alltså den har levt på en piedestal sedan 1950-talet och tillåtits dominera så mycket. Så man måste ha ett aktivt tänk. Vilken stad vill vi uppnå? Och vilket transport? Men liksom, hur ser transporterna i den staden ut? Och hur äger vi och får vi tillgång till de gemensamma miljöerna i den staden? Och då behöver man ha en aktiv tanke om bilen. Och för mig är det väldigt tydligt att i den historien nu så behöver bilen generellt sett få mindre plats. Den kan inte dominera som den gjort nu. Det handlar om dels om barns tillgänglighet till staden till exempel, möjlighet att röra sig fritt. Det handlar också om buller, luft. Och så. Därför ser jag framför mig att på nationell nivå kan vi säga att bilens andel av det gemensamma utrymmet behöver minska och det behöver fyllas med annat. Sen hur man som ska dra det i olika kvarter är inte min sak att svara på. Det jag vill göra är kommunerna fler verktyg att hantera exempelvis luftkvalitetsfrågan. Och det finns ingen stad som jobbar med luftkvalitetsfrågan där det inte relaterar till bilar på något sätt. Det är det alltid. En annan trend eller vad man ska säga, ett utvecklingsfenomen är ju det här med framväxten av delningsekonomin. Hur ser du på hur den kommer påverka städerna framöver? Absolut, mycket tror jag. Väldigt mycket. Och då återigen i Kina. I Peking har ju delningscyklar fullkomligt exploderat på ett år. Och jag pratade med den som är ansvarig för den minister som är ansvarig för stadsutveckling där, eller viceminister, och också energiminister, sa att de märker detta på försäljning av diesel eller bensin i Peking. En delningsaffärsmöjlighet som fullkomligt har förändrat staden och transporterna och energianvändningen i en stad. Och jag ser att delningsekonomin har den potentialen att förändra våra vanor väldigt, väldigt mycket. Vi vet ju från undersökningar att ungdomar som växer upp nu har inte den syn som vår generation har på att äga saker, utan i väldigt många delar vill ha tillgång till och ser vinsterna med att slippa äga och istället få tillgång. Och det kommer att vara revolutionerande. Jag tror vi vet ganska lite om vad det kan betyda. Vi ser nu, men bara det vi vet, hyrcykel och bilpool, och bara det förändrar ju väldigt, väldigt mycket. Men jag tror som sagt att vi kommer att se mycket mer av det. Och där finns en enorm potential. Dels till ett sunt resursanvändande, men också till att en ökad ekonomisk öppenhet, att man med små ekonomiska medel kan få tillgång till bra service eftersom man köper per gång. Om man ser på stadens innehåll i form av upplevelser, så är ju kultur och även naturupplevelser, vi har idrott, evenemang, olika typer av festivaler och sånt. Hur når man balans mellan de kommersiella och de ideella intressena i det här? Är kulturen och ideella sektorn en del av stadspolitiken? Ja, men det måste de absolut vara. Alltså bara själva formgörandet av en stad är ju en kulturyttring i sig. Men att vi ger utrymme till aktivitet som är ekonomiskt baserad och som inte är ekonomiskt, det måste man arbeta aktivt för, som jag ser. Den är en självklar del i en levande stad. Det är ju ett aktivt kulturliv, ett aktivt nöjesliv, såväl som en aktiv handel. Och balansen där, det är ju också, handlar väldigt mycket om lokalt ledarskap. Men jag tror också, och det tror jag är väldigt glad att många kommersiella aktörer börjar se, att även som kommersiell aktör har man all anledning att balansera upp det och inte dominera helt. Eftersom det kommersiella
bra på vissa saker, man har tydliga begränsningar i vad man kan uppnå. Om man ska uppnå den här trygga, sprudlande, så är att få ge plats till olika typer av skapande otroligt viktigt. Och jag tror, men det är ju själv, jag tror ibland kan man nog våga ha ett utgå från det positiva exemplet, liksom. De här stadskulturfestivalerna som finns till exempel med konst i staden, det är ju fantastiskt trevligt och man blir glad. Och det är ju bra. Och det är ju bra. Det är bra. Kul, cool och trevligt. Ja, ja. Men det vi bara hitta receptet här, tror jag. Innan jag ser det klia lite i den här panelen, de ska få göra varsitt medskick till dig i tanken. Ja. Men innan vi gör det, så om vi går tillbaka till början, så vad var det som fick dig att tänka nej, en nationell statspolitik, det vore bra, statsutvecklingspolitik? Ja, vi har ju alla våra så här drömmar i livet, så, men jag var ju kommunpolitiker ganska många år. Trivdes väldigt, väldigt bra med det. Men när det är en dröm att få utveckla en nationell statsutvecklingspolitik, för jag som sådan verkligen upplevde att det behövdes, att det var en ostyrslighet, statliga myndigheter sprang åt olika håll och motarbetade ibland mig när jag var kommunalråd och ville saker. Jag tyckte det var så himla onödigt. Och att i ett det är så tydligt att det är så mycket av det som är bra i samhället, alltså i form av ekonomisk utveckling och kultur, faktiskt är relaterat till att vi tar hand om våra gemensamma miljöer på ett bra sätt. Det är så tydligt att man kan göra det väldigt, väldigt bra, man kan göra det förfärligt dåligt, och att det påverkar människors liv i vardagen och människors möjlighet att utvecklas, och att då staten står med armarna i kors, tyckte jag var hemskt sorgligt. Så det var självklart när jag fick möjlighet att tydligt påverka nationella politiken att ta det som min första uppgift. Spännande. Vi ser som sagt fram emot det, men ser vi det som att sista chansen nu att ge dig ett litet medskick. Men vi gör så, vi börjar härifrån. Karin? Jag måste börja med att erkänna att jag är lite vilsen kring vad det är för dokument som kommer att presenteras. Är det ett inspirationsdokument? Är det ett dokument som är en politik som är kompletterad med lagstiftning? Kommer det att följa med pengar med den här satsningen? Och jag vet inte riktigt det, för det har du inte avslöjat. Det gör ju att man, alltså, önskemålen och medskicken kan ju variera beroende på hur handfast den här politiken blir. Men jag skulle väl skicka med det jag vurmar för mest, nämligen det som händer mellan fastigheterna eller inne i fastigheterna, nämligen verksamheten. Glöm inte tillväxtmålen. De är också oerhört väsentliga. Så fokus även på tillväxt i den politiken. Tack så mycket. Eva? Ja, jag kan hänga på tillväxten. Det känns mycket angeläget. Men jag skulle också vilja att ni ser på möjligheten just att bevara, alltså att verkligen ta upp det här med stadskärnorna, att de får fortsätta att prunka. Och låta också alltså de små verksamheterna, att de får plats i en stadskärna idag. Att det finns möjligheter för att skapa de här rummen för blir mötesplatser. Och jag tror att det kan man göra med yttre ramar, inte klåfingrighet utan med yttre ramar. Så att vi just kan få det som jag tror vi alla vill ha, de här härliga stadskärnorna. Tack. Reinhold? Egentligen så har jag inte så väldigt mycket att lägga till. Jag tycker att ni har fångat det mesta väldigt bra. Och jag skulle egentligen kunna tänka mig ge lite beröm för det. Men innan jag slutar prata så ska jag ändå säga att regeringen fattar ju beslut gemensamt. Och då finns det ju en del andra departement som just nu håller på att sätta bromsar i hjulet, käppar i hjulet för
bland annat hur man kan utveckla fastigheter, hur man kan utveckla goda affärer. Och det gäller att titta på helheterna. För det kommer att behövas kapital, det kommer att behövas investeringskapital om man ska lyckas med stadsutveckling. Och då får vi hoppas att inte andra departement lägger sig i och säger att vi sätter in den här käppen i hjulet istället. Så det är mitt lilla medskick. Tack så mycket. Marlene? Carolina, du pratar ju mycket om de här hårda värden. Skulle jag vara. Du var lite inne på de mjuka också. Men jag skulle vilja säga, om vi tar ett dokument så kommer det en massa olika direktiv och hårda värden och tillgänglighet och allt det här. Så skulle jag vilja säga platsen, platsvarumärket, det mjuka värdet, varumärket av den platsen som eldsjälen, stoltheten, medborgarna. Och då kopplar jag det till min yrkeskår, för det är de vi träffar dagligen. Vi träffar alla handlarna, vi träffar alla fastighetsägarna, vi träffar alla krögarna och alla i din organisation. Och vi finns där. Vi har just nu över 150 medlemmar. De är på plats på marknaden. Du får gärna mitt kort. Tack så mycket. Björn? Ja, ganska mycket medskick. En viktig fråga tycker jag är de mellankommunala besluten. Så det kommunala självbestämmandet, det är ingen som vill peta i det. Det nationella, det håller du på att titta på. Men vi vet också att det fattas väldigt många kommunala beslut som faktiskt berör alla kommuner runt omkring. Så någonstans där så måste vi börja adressera det som är mellankommunalt. Jag tror det är jätteviktigt. Jag vill skicka med att det här hoppas jag är ett levande dokument, att det inte är någonting som nu ska leva de närmsta 20 åren. För att hålla det levande skulle jag föreslå att vi faktiskt inrättar någon form av institut eller någonting, inte någon ny ministerpost eller så, inget departement, men däremot någon plats där vi faktiskt samlar näringsliv, politik och akademi och följer den här utvecklingen och tillsammans lär oss mer och mer om hur skapar vi den här goda platsen. Så ett institut skulle jag absolut vilja. Sen skulle jag vilja säga lite mod ifrån dig att testa Business Improvement District-modellen som har varit oerhört lyckosam och framgångsrik på många håll i världen. Och där vi hittills bara har vi har bara konstaterat nej, men det går inte i Sverige. Och så har vi skapat en egen modell som bygger på frivillighet. Men den saknar den där lilla vassa äggen med att alla är med och bidrar. Och jag svär på när de offentliga finanserna börjar tryta här så kommer det vara ett väldigt bra tillskott när det privata är med och betalar för utvecklingen av våra städer. Så det modet skulle jag vilja säga att man faktiskt har. Och varmt lycka till. Vi är många som vill stötta dig och vill vara delaktig i att faktiskt skapa levande städer i Sverige. Där har du det. Ja. En applåd till då, tycker jag. Vi tar... Jag känner verkligen det. Att det är väldigt många som vill bidra och samverka för att skapa bra Sverige. Så vi har fantastiska förutsättningar att göra väldigt bra saker. Och framförallt om vi ser det som en gemensam och levande process. Inte liksom perfekta dokument som ska hålla i 40 år utan att om vi skapar ett ramverk för den här samverkan så upplever jag verkligen den här viljan till att bidra och det, dels är det förväntningarna såklart, men det är också fantastiskt bra förutsättningar. Mm. Då tänkte jag ge mig på att försöka sammanfatta det här lite grann, lite kort. Det efterfrågas egentligen kanske inte så mycket en politik som ska styra utan mer en politik som ska stödja. Man måste se det till det långsiktiga processandet. Staden måste vara inte bara hårda faktorer, inte bara vägar och byggnader, utan det måste också ha det här lite kött och blod, lite levande stadsliv. Det ska vara kul och coolt i staden. Det efterfrågas att man ser till det mellankommunala ledet, att vi vågar vara lite modiga, testa nya grepp som till exempel BID. Tillväxten är någonting som vi inte får glömma bort. Vi ska också
se till att tänka på helheten och inte bara hålla oss till den här politiken utan se också hur den förhåller sig till övrig politik som förs runt omkring. Förankringsprocessen är såklart jätteviktig. Marlene är jättegärna med och hjälper till. Mm. Och hon har folk över hela landet som jättegärna är med i den här processen. Och ett stort och varmt lycka till från oss allihopa. Mm. Tack.